Nu ska jag försöka höras också. Och välkomna vår alldeles egna Uppsala-aktivist, Mikael Grenholm. Tack så mycket. Äntligen är det Earth Hour. Ja. Ja. Alltså, det börjar kännas som en egen högtid, eller hur? En halv... Nej, så här säger man. Halva Sveriges befolkning deltog förra året. Och i år förväntas det vara ännu fler. 213 kommuner har skrivit upp sig på Världsnaturfondens hemsida. Det här är stort. Vi är inte ensamma om att i frånvaro av elektricitet fokusera på klimatet en tid. Och jag vet inte om ni har tänkt på det när det gäller klimatet, men det är tyvärr som att det finns ett gap mellan vad forskarna säger att vi måste göra och vad politikerna faktiskt gör. Känner ni igen det? Och det gapet måste ju fyllas igen ganska snart. Det kan dels ske genom att vi pressar politikerna att bli mer ambitiösa på sina COP-möten. Men det kan också ske genom att vi frivilligt införskaffar oss en hållbar, enkel och klimatsmart livsstil som gör att vi mycket snabbare kommer på den väg som vi vill att politikerna ska lagstifta om oss. Frågan är då hur den livsstilen ser ut. Det är åtminstone en sak vi kan vara säkra på, att det inte ser ut som vår livsstil gör idag. Det innebär ju att vi måste tänka nytt, vi måste tänka kreativt och bryta invanda tankemönster för att vi ska vara den förändring som vi vill se i världen. Eller hur? Jag går en kurs på Centrum för miljö- och utvecklingsstudier på universitetet här i Uppsala. Och för ungefär 2 veckor sedan så satt vi och diskuterade just hur ser en hållbar livsstil ut? Hur ska en miljövän leva? Och vår föreläsare som heter Caroline, jag har tyvärr glömt bort efternamnet, men hon jobbar på SLU. Hon sa att den diskussionen väldigt länge har kretsat kring frågor om bilar, kött, el och återvinning. Och det är ganska logiskt, för bilar, kött, el och återvinning utgör en väldigt stor del av utsläppen av växthusgaser. Men hon ville att vi skulle bredda perspektivet lite grann och ställa oss frågor som: kan en miljövän dricka alkohol? Kan en miljövän använda smink? Och många av oss börjar diskutera ekologiskt vin och mascara som produceras av naturliga ingredienser. Och hon sa, ja, jo, fast det var inte riktigt det jag menade. Jag ska inte på hur det produceras utan att det produceras. Det faktum att vi använder massa naturresurser till att producera saker och sen konsumera saker som egentligen inte behöver. Och det gäller förstås inte bara alkohol och smink. Samma sak kan gälla saker som bio, smycken, turism, dataspel, godis, fritidshus, mode, idrott med mera. Saker som orsakar väldigt stora växthusutsläpp trots att vi egentligen inte behöver dem. Jag brukar kalla dessa saker för lyxprodukter. Lyx-, underhållnings- och skönhetsprodukter. Och de har väldigt länge, väldigt ofta varit en blind fläck i miljödiskussionen. Och även diskussionen om global rättvisa. Visste ni till exempel att 2011, förra året, så spenderade vi ungefär 2 biljoner dollar på media och underhållning världen över. Det är lika mycket som det internationella biståndet genom hela världshistorien till fattiga länder. Så samma summa pengar som vi någonsin gett för att hjälpa fattiga människor bränner vi på medieunderhållning på ett år. Och det är inte hållbart. Och det är inte rättvist. I en tid som kännetecknas av klimatförändringar och extrem fattigdom. Det här är provocerande tankar, men det är en del av det nya tankesättet som jag tror är väldigt nödvändigt, som vi kommer allt mer vänja oss vid. Att vi måste förändra vår livsstil och skära ner på lusprodukterna. Nå.
blir då ett sånt liv inte väldigt grått och trist och enformigt, kan man då fråga sig. Och jag tror inte att det behöver bli det nödvändigtvis. Alltså, lusprodukterna, lyx, underhållning och skönhetsprodukter, de må vara onödiga i och med att vi kan leva ett ganska bra liv utan dem, men vi sätter ju fortfarande ett väldigt stort värde i dem. Det är därför vi konsumerar dem. Men grejen med det värdet är att det är lätt att byta ut på andra saker. Och det jag skulle vilja pusha fram är glubbuns istället för lyx. Gratis lyx, betjänande underhållning och naturlig skönhet. Med gratis lyx så menar jag allt det här som gör livet värt att leva, som inte kan köpas för pengar. Och med betjänande underhållning så menar jag det som är otroligt kul och samtidigt hjälper människor. Som samtidigt hjälper klimatet. Som hjälper fattiga. Som gör konstruktiva saker. Och med naturlig skönhet så menar jag det oerhörda värde varenda människa har i att vara människa. Och som vi verkligen måste lyfta fram mer för att bli av med skönhetshysterin och utseendefixeringen som tyvärr råder i vårt samhälle. Så det här är några tankar som jag vill dela med mig av. För Earth Hour handlar ju inte bara om att slicka ner en timme och sen återgå till business as usual, utan det handlar ju om att liksom tänka på sin egen livsstil. Hur kan man förändra den? Och hur kommer vår livsstil se ut om 30 år? När miljömedvetenheten förhoppningsvis har slagit rot i oss ännu mer. Det kan komma att se mycket annorlunda ut, men jag tror definitivt inte att det blir mindre färgglatt och roligt än vad man kan ha med husprodukter. För glubbuns är lika skoj. Tack så jättemycket!